Jag har resurser så det går annars, men det är inte alltid den bästa lösningen. Han sa att Gunnar Häger jobbar egentligen på Sveriges hembygdsförbund med tillgänglighet och som ensam ansvar för detta område, som Stefan sa, för drygt 2000 hembygdsföreningar, så blir det ju en del att göra, om jag säger så. Dessutom passar jag ofta på att få goda idéer och sånt där genom att besöka andra museer. Jag tänker titta på kulturen lite smått imorgon och jobba lite grann på Skansen också med samma frågor och har egentligen förflutet från Historiska museet som guide och haft x antal tusen skolklasser bland annat. Och berättat om allt som gäller vårt kulturarv, framförallt den äldre delen, fram till medeltidens början, plus nya utställningar. Och för att ha lite att göra så är jag dessutom ordförande i kulturförvaltningens funktionshinderråd i Stockholm, så att det blir lite att pula med, så att sova det är väl inte så mycket. Det där med viktigt är ju det vi har pratat väldigt mycket idag, som jag har märkt. Det är väldigt mycket det här med ramper, hissar och grejer. Och det är fruktansvärt viktigt. Men det som också är viktigt, det är mycket som är rent förmedling och konsten att hitta dit. Det är så att jag har en fru som är intresserad av ämnet, även om hon nu inte är arkeolog på något sätt. Men vi åker ofta ut och tittar på hembygdsgårdar, fornlämning och liknande. Och det är ibland rena lyckträffen att det finns skyltar. Ofta finns det inte den enda lilla pip att här kan ni svänga in. Här får ni se massor och det är tillgängligt. För marken kan vara jämn. Det kan vara lätt att ta sig fram och hitta till gravfält eller runstenar eller vad det nu är. Så det finns oerhört mycket som går att göra. Här är ett sånt där strålande exempel. Den här runstenen står vid en plats som heter Toftaholm. Det ligger precis på Gärsgården, Kronobergs och Jönköpings län. Så kommer man ner fyran från ena hållet så svänger man av i ett län. Och från andra hållet svänger man in i andra länet. Den här runstenen står ansvarsmässigt för Kronobergs län och Länsmuseet i Växjö. Och det har man tänkt till lite grann när det gäller just tillgängligheten. Till exempel det faktum att om man nu ser som en kratta. Själv har jag 10% på ett öga. Sen finns det inte mer. Men skylt. Ja, lite svinn får man ju räkna med. Jag är så van vid att det ska vara kant och grejer och stå på näsan över. Så det var inte premiär. Men om ni tittar, ofta brukar Riksantikvarieämbetet och andra sätta upp skyltar med text att läsa om den. Men här har man gjort så att den skylten till vänster är faktiskt både på punktskrift och en taktil skiss som visar hur runstenen ser ut. Och både då själva formen på stenen och ornamentik och runor och så vidare. Ett annat projekt som vi själva gjort på Hembygdsförbundet kommer från den skylt som vi har där, som jag också kommer tillbaka till lite bättre snart. Ett projekt som heter Tillgängligt landskap åt alla. Just för att förmedla på ett sätt så att många fler har en chans att uppleva vår kultur. En viktig sak är just också att hitta plats att ställa bil. Eller vad det nu är man kommer med. Färdtjänst eller sådär. Det där är ju Nationalmuseum. Den andra kommer ju från Torsby, hembygdsförening just i Värmland. Där man också har faktiskt tänkt till. Ofta är problemet att man väldigt sällan tänker på parkeringsplats, hitta dit, vägbeskrivningar och liknande. En annan sak är då också att komma in. Som Per Anders Johansson pratade om förut, värdig entré är ett sånt där bra fall. Jag kan inte heller låta bli Liljevalchs, i och med att jag själv är ordförande, som jag sa, i kultur. Och därmed också då Liljevalchs roar jag mig lite då med.
Just det där med kontrastmarkering är en annan sak som är väldigt bra. Det där är från Postmuseet. Och därmed så är det just vad man ska se ordentligt. Var går dörrar? Var går eventuella ett steg och liknande? Och just det där faktum att kunna ta sig fram på ett säkert sätt. Det är bara det att ibland kan det vara så att man tycker det är så fint med gräs, mattor och grejer. Den här Malmköpings hembygdsförening i Sörmland gjorde så att de tänkte till att går man uppe på gräsmattan går det bara rakt ner rätt vad det är 2 meter och så ligger man ner för sprattla. Så man satte helt enkelt staket så det inte går att gå på näsan eller köra med rullstol och glida ner eller vad det nu kan vara för något. Rampe är just ett exempel. Det här är från Väse, också en hembygdsförening utanför Karlstad. Där man dels satte en ramp innan, ut med sin prästgård. Man kan komma in och ha med sig släkter, för det är släktträff och möjligheter på övervåningen. För det finns hiss in i huset. Och dessutom så börjar man en gång att grunna, hur ska vi göra med alla dessa fina blommor som växer ut med väggen här? Jo, man flyttade helt enkelt rabatten ett snäpp ut och så satte man rabatten emellan eller utanpå och rampen som man kommer in. Och därmed behöll man ju faktiskt utseendet på håll ändå från just kulturarvet. Ett annat sätt är också då ringamåla hembygdsföreningen nere i Blekinge. Där man då satte ett lyftbord så man kan komma in på mellanvåningen och beundra miljöer och hela verksamheten. Nu pratar vi om ringamåla från hembygdsrörelsen just av det skälet att vi försöker nu skapa en verksamhet på den rent pedagogiska verksamheten för skolbarn med och utan funktionsnedsättningar. Lyftbord är ju ett annat exempel. Det här är från Jämshög hembygdsförening. Och det andra då, hissen, är just från Väse som jag pratade om förberg. Just det där med att komma upp för enstaka steg kan vara väldigt jobbigt ibland. Och de kan vara svåra att se om man säger se dåligt. Säg tröskla och sådär. Så att här har man också då tittat på lösningar i Blekinge just. Dels den här som är bara ett steg som man byggde in i Jämshög. Och det andra är då tröskellister som gör att man kan komma in. Byggnaden är klart tillgänglig och miljön påverkas inte speciellt mycket ändå. Kontraster är viktigt som ni ser. Den där trappan där uppe på Länsmuseet i Falun. Om inte det fanns de kontrastlinjerna som ligger där skulle jag absolut inte upptäcka dem. För jag ligger nedanför. Ledstråk är ett annat sätt. Just det där att ha, om man nu skapar en tillfällig utställning, lägga ut en tejpremsa ungefär liknande en halkskydd på trappe. Så kan man då följa det. Och sen vid tvärstående platser kan man då ställa ut montrar, taktila föremål, audioguider eller vad det nu kan vara för något. Just det där att kunna ta sig ut i miljön är väldigt bra och viktigt. Den här bryggan här nere ligger faktiskt i Vejbystrand nere i nordvästra Skåne. Så nu är vi nästan på hemmaplan. Där man då kan ta sig ut med rullstol. Och meningen är också att du ska komma till mig ut i vattnet på sommaren. Även om du inte kan springa som en antilop som barnen gör. Ett annat är den där kyrkorinen. Det återkommer igen till den här
tillgängligt landskap åt alla. Där vi då har dels en medeltida kyrkoruin och runstenar som berättar om vår gräns mellan vikingatid och medeltid. Läsbara skyltar är ofta ett problem, eller borde inte vara det. Läsbara skyltar, jag har upptäckt på många ställen att många skyltar utgår ifrån att engelsmän och tyskar har mycket bättre syn än vi svenskar. De har betydligt mindre typsnitt än de svenska skyltarna. Så att börja med att försöka ha samma färg och samma kontraster. Lite ljus brytning, inte rent kritvitt, för det bländar. Vi pratade ju nyss om belysningen här med tanke på risk för epanfall och liknande. Jag är själv epileptiker, så jag tycker inte heller att den här belysningen är någon 5 poäng. Och skulle jag gå ut, säg en solig dag efter, ja, säg februari med nyfallen snö, skulle jag inte kunna gå ut. Så det är bara där, just det här med vit bakgrund, rent vit färg, gärna med brytning just. Viktigt är också att man inte bara ska göra det tillgängligt, utan gärna också berätta för alla om att det faktiskt har funnits personer med funktionsnedsättningar i alla tider. Och ett sätt är vid Love hembygdsförening, där man faktiskt har satt upp och visar gamla hjälpmedel. Som ett strålande exempel att verkligen lyfta fram existensen. Modeller är ytterligare ett sätt att verkligen uppleva. Jag menar att jag ser lite, men ser de som inte ser ett dugg. De har inte en aning om hur husen ser ut. Vad är det för typ av tak? Vad är det för byggnadsmaterial högre upp och så vidare? Och då kan man då dels göra modeller som man skapar för att visa på en hembygdsgård eller ett museum. Att det är på till exempel kulturen. Men man kan också göra modeller för att sedan sälja till turister. Jag träffade flera hembygdsföreningar i Dalsland där de har låtit sina lokala hantverkare skapa modeller och säljer dem till turister. Framförallt de som säger älskar modelljärnvägar. För det är mycket roligare att ha en riktig byggnad än en plastidé. Vilket gör att man kan få in extra material och extra pengar för underhåll av de kulturhistoriska byggnaderna. Andra miljöer och modeller är till exempel de här ifrån, dels ifrån Ratan, ligger uppe i Västerbotten, och det här som kommer då ifrån Sölvesborg som visar det gamla klostret. Och utanför, för att man ska kunna komma och uppleva kyrkan även när man inte har kyrkan öppen, så har man skapat en bronsmodell precis som den där till höger. Just som visar det gamla klostret och hur det såg ut på medeltiden. Så man kan känna på dessutom. Modeller går ju också att använda i byggnadsvårdskurser och liknande. Det här är också från Dalsland som då tog upp en modell och visar gamla taktäckningsmetoder. Så att detta är ju något som också går i den rent pedagogiska verksamheten om man bara vill. Ja, jag är på god väg. Jo, audioguider är en viktig sak. Jag själv skrev en grej om just audioguider på universitetet. Tillgänglighet. Och med det hjälpet så konstaterar vi att de här små grejerna går att visa, ja, som i utställningar och liknande saker. Det här med mobiltelefonlösningar är en lösning. Men
inte den enda. Man behöver helt enkelt komplettera. Jag lät faktiskt allmänhet för frågan om vilken sort de ville. Och det folk i allmänhet ville, det var faktiskt så som man har till sin personliga spelare. Mobiltelefon var inte alls speciellt populärt. Tar hon ner dit där. Tillgängligt landskap åt alla är just ett projekt som vi skapat tillsammans med Stockholms länsmuseum, tillsammans med nu också Västmanlands länsmuseum och Västmanlands läns hembygdsförbund, där vi då är så att man kan ladda ner ljudfiler till sin personliga spelare, eller också om man nu är upptäcker på plats att man kan ladda ner det med hjälp av en QR-kod till sin mobil om man nu tycker det är bättre. Men om man säger behöver läsa på i förväg eller upptäcket jag vill veta i efterhand, ja, då kan man alltså gå in på hemsidan, ladda ner detta. Och det är inte bara en som står och pratar, utan det är dramatiserade de här, men med faktainnehåll. Och dessutom så är det syntolkningar också. Så om man nu inte ser något så har man ändå glädje av det. Just det där att få möjlighet att dricka kaffe och grejer är en annan sak också vid det här, här guideprojektet då. Just och få information. Finns det kafé med gluten- och laktosfria alternativ? Eller är det bara att man får ut och titta på en hällristning eller liknande? Detta var en ganska kort sak, men jag skulle ju kunna berätta mera egentligen, men den dagen kommer kanske så småningom. Jag tänkte bara det att jag jobbar ju på Sveriges hembygdsförbund, så att ett samarbete mera mellan kulturinstitutioner, museer, hembygdsgårdar skulle kunna vara väldigt framgångsrikt. Framför allt om man ska fundera på bra hjälpmedel, så räcker det att uppfinna dem på ett ställe, inte på 70. Så.